Jag ska beräkna dubbelt av och det gör jag genom att ta 5 sjundedelar och multiplicera med 2 eller om jag skriver det i bråkform, multiplicera med 2 delar. så jag sätter det på gemensamt bråkstreck så får jag 5 multiplicerat med 2 7 multiplicerat med 1 5 gånger 2 det är 10 och 7 gånger 1 det är 7 så dubbelt av 5 sjundedelar, ja det är 10 sjundedelar